håller, vart är vi på väg någonstans? Strippklubb, va? Ja. Var det väl? Jag har inte räknat med något annat. Vi stannar till på vägen och kollar på pulsjet motor. Och så äter korpet och väg. Ja. Vägen tillbaks då. Höja, höja. Ja, styr har de kvar. Woho! Vad var det för tankarna, var det för några? Ska skjuta sig. Det är mitt rena någonting. Ja, hej hej. Vagt. Här är säkerhetsströmbrytaren.